Quello drillo. Delen i familjen egentligen som man har igång. Ingen jätte, men lite flummigt. Tryckte upp den i ytan lite. Vertex, lyssna på det här. Den är gott och väl 50 pannor. Yeah.
Vi ligger väl en 250 meter från er, för ni ligger väl där inne i viken, så att vi är på väg att drifta in mot er. Vi kommer mitt ute, mitt i viken. Ska vi försöka sätta tillbaka den här då? Jag bara tänker hur vi ska försöka gaffa den. Nej. Säg den, Andy. Kommer ni i vattnet? Vänta, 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 vänta till nu uppe. Okay. Vänta ännu mer. Den är så in i helvete så jävla brutal fet! Kom ni ut. Fy fan, detta är ditt livs jävla fisk alltså. Ja. Gött. Ja, vänta Emma. Kom ni ut. Jeha! Andy, vad säger man? Fan, vilket jävla av.